också. För den ska du ha ordination på. Jo. En signatur och en kristall. Så varför gör du den där? Så varför gjorde du den där? Jag råkar. Du ska ha smidmärkt över hela fönstret. Jag visste inte hur du skulle sluta. Så du har gjort en punkt som är smidmärkt. Så nu dit är inte smidmärkt. Vad ska jag nu? Det måste också vara slummässigt. Det är nästan det. Känner på mat för att göra en slummässig sak. Det där är nu ska vi göra det i grupp av tre. Stick. Stick. Hej, nu kolla upp. Det finns en fel här. Vi är bra. Vi är bra gjort. Så vi kan göra det också med 6 och 7 och 8.